Santos lifts it into the area. Ibra scores! That is number 500 for Zlatan Ibrahimovic, and only he can get to 500 in that way. Well, you said the Galaxy needed to take something positive. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Johan ute och det blir ett, det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det är inte klokt, Jens! Det ska inte gå! Det ska inte gå! Det är 4-2 för Sverige och Zlatan gör alla målen och han gör cirkuskonster som är överjordiska. Ja, det är värsta jag. Oh, what a goal! A first half hat-trick. You won't see a better goal than that. Där är Ljungberg, så faller Ljungberg. Och Martin på två minuter, bollen går på boll. I mål! I mål! Ändra bara Zlatan Ibrahimovic. Det är inte möjligt! Han klackar bollen i mål! Det är inte möjligt! Det är inte möjligt! Det är inte sant! Jag tror inte att det är sant! Lugna ner lite, det är underbart. Jag var orolig för att de skulle göra högspark på Ljungberg. Försökte i brassesparken. Ma ce l'ha da fuori, avanta Ebro, gol! Ebro adesso attacca la Dafin, lessa بنقول اين اهدافك يا ابرا. ايمانويلسن يصلح كره حلوه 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 وامامنا زلاتان ابراهيموفيتش يسجل هدف للطمئنان. هدف الامان. Su questa mina vagante, su questa sfera, il tiro di Ibra, la rete! Ibrahimovic! Un gol spaventoso di Zlatan Ibrahimovic, che è andato a controllare un pallone che sembrava inoffensivo.
it's going to fall for Ibrahimovic. Oh, come on! Come on! We'll be right back.